Vad är skam egentligen? Vad är skam? Ja. Men varför sitter du och gör så där? Gör det, så har jag gjort. Nej, men jag knäpper liksom, händerna. Vad är skam egentligen? Det är en slags jävla tecken. Jo, det är så. Vad är skam egentligen? Det är väl din tjej så här. Om jag gör så här när jag är på parlamentet, det betyder att då blir det kul när jag kommer hem. Du håller på och rör dig liksom, ja. Det är jävligt enerverande. Vad är det som är enerverande med det här? Nej, men kan du inte bara sitta stilla? Du gör ju också så här. Det gör jag väl inte. Jo, du gjorde också så här nu, så gjorde du ja, det. Ja, jag visade att du gjorde så här. Jag visade så här gör du. Då kan du väl inte komma och säga att jag gör likadant. Det är bara för att visa hur jävla jobbigt det är. Vad är det? Det är skitjobbigt. Vad är det? Sitt inte stilla. Vad är skam? Nej! Du, såg du inte själv? Nej, jag gjorde ingenting med händerna. Det är jätteenerverande. Jag gjorde ingenting med händerna. Jag satt man kan här. Inte koncentrera. Om jag sitter så här då, vad är skam? Vad gör du med händerna där under?